Då har kyrkklockorna ringt och återsamlat oss till bön och gudstjänst. Varmt välkomna och fira gudstjänst idag på bönsöndagen. Och då handlar det inte om kaffebönor eller kakaobönor utan någonting mycket starkare. Temat är bönen. Och som vanligt det här året fram till första advent följer vi första årgångens textläsningar. Och för den som har en psalmbok med evangeliebok hemma finns texterna på sidan 1434. Kollekten idag är en stiftskollekt som går till Karlstad stifts kyrkosångsförbund. Körverksamheten är någonting som jag tror många under pandemin har förstått att den är viktigare än vi kanske trodde. Vi saknar den, både vi som brukar lyssna och de som sjunger. Claes Hellberg är ordförande i kyrkosångsförbundet i Karlstad stift och han skriver så här. Kyrkosångsförbundets uppdrag är att främja körsång, musik och gudstjänstliv i stiftets församlingar. Det upplevs oerhört viktigt, kanske mer än någonsin i modern tid, att kunna stödja och utveckla, kanske framförallt barn- och ungdomskörerna i stiftet. Men naturligtvis även ge energi och utmaningar till våra etablerade vuxenkörer. Dagens kollekt är faktiskt Kyrkosångsförbundets huvudsakliga inkomstkälla och är en förutsättning för fortsatt verksamhet. Och kollekten går oavkortat till insatser för att stötta, bevara och utveckla körerna i stiftet. Vi vädjar därför om en riklig kollekt för att kunna fortsätta stötta körerna i våra kyrkor. Så swisha gärna en gåva till det här viktiga ändamålet. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Vi ska börja gudstjänsten med att sjunga psalm 79, vers 1 och 2. Oh, Lord, so
I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Du som har skapat världen och allt den rymmer. Du som är Herre över himmel och jord bor inte i tempel som är byggda av människohand. Himlarna och himlarnas himmel rymmer dig inte. Du är här, inte långt borta från någon av oss. I dig är det som vi lever, rör oss och är till. Vårt ursprung och vårt mål har vi i dig. Med jordens alla folk i alla tider tackar vi och lovar dig och kommer inför dig och ber. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka. Det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen. Vi ska läsa dagens gammaltestamentliga läsning från första Moseboken. Och det är ett centralt avsnitt därför att Herren Gud och Abraham kommer varandra mycket nära. Och dagens text, den handlar om
när Herren har beslutat att tillintetgöra Sodom och Gomorra. Och vi kommer in då när Abraham går i en dialog med Herren. Vi läser från första Mosebokens 18 kapitel, verserna 26-32. Herren sade till Abraham: om jag finner 50 rättfärdiga i Sodom, skall jag för deras skull skona hela staden. Abraham fortsatte: jag dristar mig att tala till dig, Herre, jag som är jord och stoft. Kanske fattas det 5 för att det skall bli 50 rättfärdiga. Skall du då förgöra hela staden för dessa 5 människors skull? Herren svarade: om jag finner 45 skall jag inte förgöra dem. Ännu en gång tog Abraham till orda: kanske finns där 40. Herren sade: då skall jag inte göra det för de 40 skull. Abraham sade: bli inte vred, Herre, om jag talar, men kanske finns där 30. Herren svarade: om jag finner 30 skall jag inte göra det. Då sade Abraham: jag dristar mig att tala till dig, Herre. Kanske finns där 20. Herren svarade: då skall jag inte förgöra staden för de 20:s skull. Abraham fortsatte: bli inte vred, Herre, om jag talar en sista gång, men kanske finns där 10. Herren svarade: då skall jag inte förgöra staden för de 10:s skull. Så lyder skriftens bud. Gud, vi tackar dig. Paulus grundade församlingen i Efesos på en av sina missionsresor. Brevet till Efesos innehåller en förbön för församlingen. Vi läser bönen i Efesierbrevets 3 kapitel, verserna 14-21. Jag vill falla på knä för Fadern, efter vilken allt vad Fader heter i himlen och på jorden har sitt namn. Måtte han i sin härlighetsrikedom ge kraft och styrka åt er inre människa genom sin ande, så att Kristus genom tron kan bo i era hjärtan med kärlek. Stå fasta och var stadigt rotade i honom, så att ni tillsammans med alla de heliga förmår fatta bredden och längden och höjden och djupet och lära känna Kristi kärlek, som är väldigare än all kunskap, tills hela Guds fullhet uppfyller er. Han som verkar i oss med sin kraft
och förmår göra långt mer än vi kan begära eller tänka. Han ser härligheten genom kyrkan och genom Kristus Jesus i alla släktled i evigheters evighet. Amen. Så lyder Bibelns ord. Gud, vi tackar dig. Och nu sjunger vi psalm 238. Era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Lukas. Jesus gav dem en liknelse för att lära dem att alltid be och inte ge upp. I en stad fanns det en domare som varken fruktade Gud eller brydde sig om människor. I samma stad fanns en änka, och hon kom gång på gång till honom och sa: låt mig få ut av min motpart vad jag har rätt till. Till en början ville han inte, men sedan tänkte han: inte för att jag fruktar Gud eller bryr mig om människor, men så besvärlig som den där änkan är, ska jag låta henne få ut vad hon har rätt till. Annars pinar hon livet ur mig med sitt springande. Och Herren sa: där hör ni vad en orättfärdig domare säger. Skulle då inte Gud låta sina utvalda
få sin rätt när de ropar till honom dag och natt? Skulle han låta dem vänta? Jag säger er, han ska snart nog låta dem få sin rätt. Men människosonen, ska han finna någon tro här på jorden när han kommer? Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. En man stannar upp på fotbollsplanen, ser uppåt och gör korstecken över bröstet. Nu Gud, nu kör vi. Ja, det handlar om bön idag. Bön som kan se ut på tusen olika sätt. Bön som de flesta av oss har erfarenhet av. Egentligen är det någonting att pröva, snarare än att prata om. Men samtidigt är bönen liksom hjärtslagen i den kristna tron och förtjänar verkligen en egen dag, att vi stannar upp inför bönens möjligheter. Vi skulle kunna säga att bönen är som ett helt hus med olika rum. Ofta beskriver vi bön som att samtala med Gud. Bön är ett andligt samtal. Men samtidigt är bönen inte alltid någonting med ord. Bön kan vara att vara tillsammans med Gud i tystnad. Eller i rörelse. Eller som för mannen på fotbollsplanen. En kort nick i samförstånd. Bönen väcker också så många frågor. Hör Gud verkligen på mig när jag inte får det jag ber om? Måste jag klä upp mig eller använda de rätta orden för att min bön ska räknas? Är det överhuvudtaget någon idé att be? Och någon skulle säga att bön bara är en förtvivlad människas sista halmstrå. Så låt oss tänka närmare på bönen. För det första, hör Gud när jag ber? Ja, då är det förbluffande, tycker jag, att höra Jesus liknelse. Domaren och änkan, det är ett väldigt ojämlikt möte. Vi har en änka i ett samhälle där kvinnan har väldigt få rättigheter. Och vi har en domare som har all makt. Han märker att änkan talar till honom, men lyssnar, det gör han inte i första hand. Han bryr sig inte om människor. Å andra sidan så ger hon sig inte. Hon blir besvärlig, tycker han. Och jag tror att det är änkans mod och uthållighet som vi ska lära oss av, inspireras av. Hon ger inte upp. Hon återkommer gång på gång. Kanske är det för sin egen skull. Men det kan också vara för barnens skull.
eller för sina medsystrars skull. Hon är en besvärlig kvinna och aldrig, aldrig ger vi upp. Jesus säger att Gud är inte en motvillig domare. Gud vill oss väl. Om vi ber med kvinnans uthållighet, vad kan då inte hända? Och så har vi Abraham och hans bön för Sodom och Gomorra. Det är en förhandling med Gud. Och trots att han säger att han inte har så mycket att komma med, han dristar sig till att tala med Gud, så blir det ett möte. Och det visar sig att Gud är beredd att ha överseende med en hel stad om där finns en handfull rättfärdiga. Gud är beredd att låta nåd gå före rätt. Abraham, han ger sig inte heller. Han är också uthållig. Resultatet för hans bön blir inte riktigt det han hoppas på. Men jag tror ändå att den här bönen som vi läser om är så viktig. Gud lyssnar, även om det inte alltid blir som vi har tänkt. Sen har vi det där med att använda de rätta orden eller be på ett visst sätt. Ja, vilket exempel är det Jesus ger? Ja, det är inte välstruken person som ber med välformulerade ord som vi ser i hans exempel. Inte en som har klätt upp sig för att gå till söndags gudstjänst eller följa färdiga formulär. Det är en person som ber av hjärtat och som inte ger upp, som återkommer. Orden vet vi inte riktigt. Det är viljan som är det viktiga. Är det någon idé att be då? Ja, då kommer vi in på frågan om vem vi ber till. Vem är Gud? Och Paulus, han beskriver att Kristi kärlek är väldigare än all kunskap. Kristi kärlek är väldigare. Kristi kärlek till oss som ber. Och att han förmår långt mer än vi kan be eller tänka. Gud vill oss väl. När Jesus pratar om fadern, då säger han pappa. Det finns en nära relation. Så när vi ser på Jesus så kan vi förstå att Gud vill oss väl. Och bönens idé är inte främst att vi ska få som vi vill. Det handlar om någonting större. Här i kyrkan har vi ett böneträd. Och ljusen som brinner där, de brinner i stort sett alltid för någon annan. De som kommer hit, vi som kommer hit och tänder ljus, vi får lägga vår oro, vår omsorg, vår längtan hos Gud som är större. Vi är inte ensamma i livets kamp. Att få ha den bönens kraft gör någonting med oss och för oss. Och när vi i bönen, i gudstjänsten, tackar Gud, så inser vi att det finns någonting gott i livet och att det alltid är störst. Påskens evangelium om Kristi seger över ondska,
över död och svårigheter. Det gäller. I bönen får vi del av det. Och det gör också någonting med oss. Martin Lönnebo har sagt att bönböcker är som simbälten i livets stormiga hav. Någonting att hålla fast i. Någonting som bär. Ett hopp mitt i allt. Det går att säga mycket om bönen. Och det är någonting vi har gemensamt. Vi kan tala med varandra om det. I varje gudstjänst på söndagar ber vi i våra kyrkor kyrkans förbön. I många kyrkor finns det olika saker som påminner om de som blivit döpta. De döpta och deras familjer bärs av kyrkans förbön. Vi tänder ljus för de som lämnat oss. Vi ber varandra, vi bär varandra i bön. Det kan vi göra för varandra. Var du än befinner dig kan du be för någon annan. Och var du än befinner dig så ber någon för dig. Det finns kraft i bönen. Gud vill ge kraft åt din inre människa. Därför stannar vi idag upp inför bönen. Kanske vill du se uppåt då, göra ett korstecken. Eller så gör du på något annat av tusen olika sätt. Hur vi än gör det, så låt oss be. Amen. Då får vi stå upp om vi vill och kan och instämma i kyrkans bekännelse, trosbekännelsen. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande. Född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så sjunger vi psalm 522.
Gud, vi kommer i bön till dig. I bön för oss själva och för andra. För vår värld och vår kyrka. Vi ber för Karlstad, för vår församling och vårt pastorat. För de som lever och verkar här. Vi blir stilla i tacksamt minne över de som genom döden tagits ifrån oss. Kerstin Ingegärd Andersson, 87 år, 8 månader och 8 dagar. Sven Olof Andersson, 86 år, 7 månader och 30 dagar. Inga Kristina Arvidsson, 78 år, 8 månader och 15 dagar. Sigmund Gustav Bellbo, 87 år, 7 månader och 19 dagar. Nils Per-Göran Bengtsson, 78 år, 6 månader och 16 dagar. Gun Sofia Eriksson, 92 år, 11 månader och 12 dagar. Kerstin Margareta Gustafsson, 89 år, 7 månader och 19 dagar. Anders Högberg, 84 år, 2 månader och 11 dagar. Ulla Margareta Jansson, 76 år och 17 dagar. Lilly Torborg Margareta Johansson, 89 år, 6 månader och 24 dagar. Gunnel Aina Maria Karlsson, 90 år, 8 månader och 28 dagar. Maj-Britt Karlsson, 82 år, 11 månader och 8 dagar. Rut Barbro Madren, 89 år, 9 månader och 26 dagar. Bo Inge Nilsson, 78 år och 6 månader. Inger Kristina Olsson, 66 år, 7 månader och 26 dagar. Maud Margareta Persson, 86 år, 10 månader och 4 dagar. Björn Otto Simons, 80 år, 9 månader och 14 dagar. Karin Ingrid Birgitta Wessmark, 83 år, 11 månader och 16 dagar. Tack för allt de fått vara, betyda och ge. Gud, vi ber för alla som sörjer, omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack Gud för att din nåd bär i liv och död. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för vårt stift, för alla som lever, bor och verkar här i Dalsland och Värmland. Vi ber för vår biskop, om din andes vägledning. Vi ber också för den världsvida kyrkan,
för kyrkor, församlingar och medkristna. Och vi ber för dem vi har gemenskap med genom Borgogemenskapen. Idag för Church of England, Diocese of Gloucester, med biskop Rachel Trevick och biskop Robert Springett. Och vi ber för Västerås stift här i Svenska kyrkan och biskop Mikael Mogren. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för alla som söker efter ord för att tala med dig. För alla som bär en bön i sitt hjärta. Låt orden växa långsamt så att de förblir sanna. Och hjälp varje människa att hitta sitt eget sätt att be. Tack för att du hör våra böner redan innan vi ber dem. Och för att du förstår våra tankar långt djupare än vad vi själva förstår. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du som lever nära oss och delar våra sorger och vår glädje. Hjälp oss att hålla våra liv så öppna att samtalet med dig inte dör. Vi kommer till dig i bön för alla människor som står oss nära. För allt det som är viktigt för oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Lovad vare du, Gud, som vet vilka avsikter du har med oss. Välgång och icke olycka. Du ska ge oss en framtid och ett hopp. I Jesu namn. Amen. Amen. Vi ber Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Vi sjunger psalm 524. Oh,
Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Amen.